Sådär. Var har vi hamnat nu någonstans? Mitt ute i skogen. Måste vi hitta på här då? Det vet vi inte riktigt än. Jo, det vet vi. Vi ska se om vi får hem den här skiten till trädgården. Den lilla. Ja, den är rätt liten. Det blir nog bra trädgårdskonst. Och den startar. Ja. Motorn är nog lite stum tror jag. Så vi prövar inte det här. Vi kör in och ser om vi kan lyfta ut skiten. Och ställa ner på maskintrailern bara så är det nog rätt smidigt. Hoppas vi. Så vi får se vad vi börjar med. Vi börjar såga ner lite trä så vi kommer in till först. Vi börjar sätta igång med det. Jaha John, vad är det här för maskin nu då? Nej, det är en Åkerman 350 lingrävare. Och hur kommer det sig att du ens kom över den om man säger? Nej, jag har alltid drömt om att ha en lingrävare, en grävmaskin i trädgården. Det är alltid coolt att ha det. Det är ju det bästa som finns när man är ute och åker bil om man får se en lingrävare stå i någons trädgård eller på någon fastighet. Det är alltid roligt att ha det som prydnad. Men blir du tipsad av den eller hur? Nej, jag har ju en kompis som jag har, som jag har daglig kontakt med. Vi pratar ofta maskiner och ja, han tycker ju också gamla maskiner är roligt så att han tyckte ju det var en väldigt bra idé att jag var lingrävare i trädgården. Så en dag fick jag ett sms med några bilder på en lingrävare som stod i skogen. Och då blev jag ju lite nyfiken så jag frågade om han visste var den stod. Så att det visste han, så vi åkte dit och kollade på den ihop och tog kontakt med ägaren. Och han i sin tur pratade med sina barn och de var ju väldigt glada om jag bara ville hämta den för att de skulle bli av med den. Det var mest problem för dem att få bort den. Upp och häkta loss. Desto mer vi kan lyfta upp bommen, desto bättre är det. Du släpp. Nej, det släppte inte. Där eller? Kommer den? Sådär ja, då var vi iväg. Ja, den börjar röra på sig. Det var en tung sak där ändå. Ja, inte så farligt, eller bara 10 ton, men han går ju rätt tungt så länge han släpar larverna. Ja, och så däcken stopp för oss lite. Jo, det är inte så konstigt. De är ju rätt blanka de där däcken och lite blött gräs och lite uppför så drar den så bra med ryska spiondäck. Nej, det har snurrat några varv. De har gjort det så det skulle behövas 4 nya däck till den maskin. Så att är det någon som har 4 stycken 23,5, 25 eller helst 26,5, 25 för att fälga till det med till en sån maskin. Så att jag är gärna intresserad av att köpa det. Ja, vi fick ju ringa in lite förstärkning med. Ja, vi fick göra det. Det var ju rätt svårt att få fäste där och det var det även med 2 maskiner. Ja. Så att jag fick ringa till en av mina kunder som kom bort med en maskin. Bodde i närheten så han kom och satt i och drog lite. Det var tur det. För det behövdes verkligen. Om det finns någonting inne i skåpet. Ja, men det går ju upp i centrum. Om man tänker om det borde kanske finnas något här inne som man kan låsa. Ja. Det kan någon
Påverkar den någonting? Ja, det drar ju där ute. Men det finns ett sånt som... Vad händer nu? Vad händer? Jaha, vad är det vi gör för något här nu då? Nej, vi försöker frilägga drivningen. Och vi tänkte i första anblick när vi började dra in att det kommer aldrig gå för det att släppa. För han har ändå stått någon gång sedan början av 80-talet, någon gång där parkerades han. Så att den har inte varit flyttad sedan dess, så det tänkte jag, det sitter ju totalt ihoprostad. Men vi prövade att röka och leva lite i spakar, eller rättare sagt Thomas rökte och levde lite i spakar. Han är ju så pass gammal så han har ju till och med varit med och kört en sån här maskin en gång, så han hade lite hum om vad han skulle göra. Och det är alltså värst avancerat, så han drog lite i spaka och jag petade emellan lite V3 och lite pinnar, så det spaka stannade där vi ville. Så sen så rullade han lättare. Ja, vi tar oss sakta men säkert neråt för backen. Ja, det gör vi. Det börjar ju bli lite mörkt, så att det var ju tur att Thomas hade lite bättre belysning på sin maskin än vad jag har på den maskinen. Det är inte den bästa belysningen på den här maskinen. Hänt lite med utvecklingen. Det har det gjort, och den maskinen skulle behövas en översyn på elen och få lite bättre belysning och snygga se, så det finns alltid att greja med om man vill. Och sen var det tur vi var två, för att jag fick ju hålla emot, för han rullade ju så lätt, så det jag höll mest emot och Thomas styrde den vilket håll han skulle åka åt. Ja, den rullade väldigt lätt, gjorde den. Jag släppte och efter så rullade han ju iväg. Så det var nog väldigt tur att vi var två stycken. Det var tur vi fick dit Thomas, för han är extremt duktig på att köra maskin. Han har många tusen timmar i maskin, så det löste han fint. Utan ett enda omtag tog han sig ner, så det. Och han lyckas ju lasta han fint på trailern också. Det var inte första maskin han lastade på en maskintrailer, så det gjorde han riktigt bra. En stor tack för hjälpen. Så då var maskinen uppe och nästan färdiglastad och fastsurrad. Jajamensan. Så att jag fick ringa till en kompis där för att låna trailerdragare och maskintrailer. För min maskintrailer är inte riktigt i ordning än.
Vi ska ju ta och renovera den. Det finns ju några timmars jobb på den också. Så den ska bli helt tipptopp innan den besiktigas. Men det har rullat på rätt smidigt idag och jag har fått hjälp av några kompisar så det har funkat väldigt bra. Och sen hände ju något på vägen hem. Ja, det blev ju som det blev. Det blev ju framhjulsexplosion på lastmaskin. Men det är sånt man får räkna med. Det kan gamla däck, det kan skjuta när som helst. Den har rullat många mil på vägen ändå, men någon gång händer det. Men det löste sig smidigt. Och hur kom du hem? Jag fick åka hem och hämta dumpern och lås skopa där på. Sen var det bara tuta och åka egentligen. Så hängde han med smidigt där bakom. Så det gick väldigt bra. Så slapp jag byta till reservdäck där. Mitt på kvällen eller natta. Så, nu är vi hemma för avlastning. Så nu får vi lägga upp och hämta grävmaskin här uppe. Så vi har något att dra med. Så nu ska vi rulla av den och rulla in den i trädgården här. Och ställa den till rätta. Så, nu har vi fått av den och trailern. Så nu ska vi bara se om vi kan ta och rulla ner den där han ska stå sen. Så vi sätter igång och ser om vi kan rulla ner den. Han frihjular nu både på larver och på svängen. Så det hoppas inte han rullar iväg allt för långt för oss. Men det märker vi. Vi prövar lite. Kör vi. För att jag kan ju aldrig bromsa utan att ta i hytten nu. Nej. Han svänger nu, ja. Ja, nej, han stannar nu då. Nej. Ja, han kan gå lite fram och tillbaka kan han, men... Då åker vi. Han kommer ju. Problemet kommer nog bli att försöka hålla han, för han kommer ju vilja neråt bäcken. Och jag funderar på om du kan putta han i bak och så hålla emot med skopa. Eller du kan inte sträcka ut så han svänger upp mer hitåt först. Så att vi rullar han här och så vrid ner baken sen. Han svänger nog rätt så lätt nu, känns det som. Sväng mer om du kan. Nu är alla i snart, eller? Ja, sväng lite mer. Jag går och sträcka ut mer. Lite till. Det går bra då. Nu börjar han svänga så lite grann i alla fall. Fortsätt lite. Vill du ha mer? Ja, det vill jag nog ha. Nu är jag alla i där uppe snart, eller? Där uppe går bra, det var skopan. Nu nuddar med din skopa. Svänga mer. Där uppe är du nära nu, men det går. Jag håller fan emot till och med. Så där. Men jag kan fortsätta Nu. lite till, eller? Ja, det kan du göra. Ja, alltså dra om rakt bort. Som... Ja, jag menar det. Nu ska han över och törva den här gången. Traktorbanden jobbar sig igenom. Spända så fiolsträngar. Jo, men så måste han nästan varit innan, eller? Ja, det är i så fall att pöta in skopan lite grann. Sänk lite. Eller jag kan... Ja. Så. Gräver vi. Då var ju den på plats. Då var den på plats. Bara rätta till gräsmattan lite mer när vi just. Ja. Och även snygga till lite. Så då det här blir bra. Så är det nog pyntet räcka till. Nej, det kan jag aldrig pynta för nu. Undrar vad nästa sak vi vill ställa här. Ja, du får ju vissa idéer ibland.
Lite roliga saker måste man ju ha. Det är alltid roligt när man åker förbi och man ser en lingrävare ut med vägen, så då måste man ju ha en själv. Ja. Han kommer nog göra sig bra här, det tror jag. Det blir nog väldigt bra. Se vad morsan säger. Ja, Hon får gilla läget. hon får gilla läget. Hon får inte säga som är. Ja, Men det blir nog bra. det blir nog bra. Så, nu har vi fått på lite ljusslingar på maskinen här också. Så han ser lite snygg ut när han står ut med vägen. För det är ändå snart julafton, så det kan alla vara lite julfiner. Så att i sommar får det bli att gräva ner en strömkabel hit. Nu har vi rullat den över gärdet från huset, för det är ju en liten bit i huset. Så att vi får göra det ordentligt, så det blir ordentligt med ström nästa år. Men detta får duga så länge. Så det blir rätt snyggt med den här. Då måste vi bara hitta något mer och ställa hit också. Så med det sagt så vill vi tacka för 10 000 prenumeranter. Ja. Det är helt sjukt. Och jag hoppas att det kommer öka också. Det får vi verkligen hoppas. Så vi kan hitta på mer sådana här dumheter. För det finns ju som sagt rätt mycket mer projekt. Det finns mycket mer plats i trädgården också. Det gör det ju också. Men ni får skriva någon mer övertalande kommentar i kommentarsfältet, så vi lyckas övertala morsan till att få pynta trädgården mer. För hon kan vara lite motstridig med sånt där ibland, men det löser sig nog.